Jag heter Rolf Malm och är internationell samordnare på koncernavdelningen Kultur. Ja, uppgiften är ju att, precis som titeln säger, samordna de olika internationella samarbeten och engagemang som kulturnämnden har. Vi har ju samarbetsavtal med exempelvis Northeast England, vi har med Vilnius Development Region. Vi har gästateljéer i flera platser i världen. Vi har i Detroit, vi har i Berlin. Genom att det finns en person som har överblick över det här så kan man hitta synergieffekter när det gäller exempelvis ansökningar till EU-projekt. Det har ju hänt ett flertal gånger att vi kunnat koppla ihop kulturutövare med varandra från de här regionerna för att därigenom kunna göra en ansökan om EU-bidrag.